Forty three Tio LR 23 Orton Astrid R Pusamestari and Stod Hun inte har varit i tidigare. Hon har en stadskarta i skala 1 till 20 000. Så har vi bild verkligheten 1 till 20 000. Jag antar att det här är centimeter. Hon planerar att ta en promenad mellan två platser som på kartan ligger 15 centimeter från varandra. Så, på kartan, på bilden är det 15 centimeter. Så vi pratar om centimeter hela tiden nu. Och det vet vi inte i verkligheten. Så det är lätt att göra direkt nu. Ni kan ju säga direkt 20 000. Eller 15 multiplicerar med 20 000. Så får vi 300 000 centimeter. Eller så har vi 100 centimeter i en meter. Så har vi, kan vi ta bort den. Så det har vi 3000. Den här blir 1. Den också. Meter. Eller 3 kilometer. Det vet ni redan. 1000. Om jag kan visa det så har vi 1000 meter. Är en 1 kilometer. Så den här blir 1. Där. Där också. Blir 3 kilometer. Eller vill ni visa med ekvationlösning så har vi x dividerat med 2000. 20 000, förlåt. Är lika med 15 dividerat med 1. Multiplicerar vi båda med 20 000. Kommer vi exakt samma som vi har gjort nu. Som vi har gjort här. Så är vi här när x är lika med 15 multiplicerat med 20 000. Så ger oss naturligtvis 3 kilometer. Det har vi gjort redan här.